Då är frågan, om vi samtidigt ska titta på de långa horisonterna för att verkligen kunna vara med på att utveckla vårt företag och vårt kommunikation i det långa perspektivet, samtidigt som vi vet att riktigt bra kommunikation, det är faktiskt sån som kalibreras i realtid. Hur i hela fridens namn ska jag kunna ha koll på både den korta och den långa horisonten? För vi vet också att om vi nu ska vara aktuell och relevant, om vi nu ska kunna kalibrera kampanjer i realtid, som vi vet är en väldigt, väldigt viktig framgångsfaktor. Ja, men vad ska vi då med en marknadsplan till? Är det så att marknadsplanen är ett förlegat instrument? Kan det vara så att marknadsplaner efter den gamla strukturen faktiskt är ett hinder för er att kunna göra ett riktigt, riktigt bra jobb? Vi pratar också idag väldigt mycket om målgruppsinsikter. Vi kan extremt mycket om våra målgrupper. Vi har kanske egna analysavdelningar, vi har mediebyråer som hjälper oss med insikter. Men frågan är, vad gör vi med all den kunskap vi har? Företag vet idag många gånger lite för mycket om sina målgrupper. Man vet lite för mycket om hur de tänker och vad de tänker och när de tar beslut och hur de tar beslut och så vidare. Och då är frågan, vad gör vi med detta? Kan det bli så att all denna kunskap vi har, att den nästan förlamar? För det här ska ju ändå paketeras på något sätt som hjälper oss till att välja rätt kanal och rätt argument. Målgruppsinsikterna blir för komplexa. Ja, och så många fler kanaler som ska samverka. Vi som har varit i branschen ett tag kommer ju ihåg när en kampanj kunde bestå av en annons, en tv-reklam, en utomhus och ett DR-utskick, så var det klart. Kanske lite telemarketing på det. Och det räcker ju inte idag. Det är så jäkla många kampanjer, eller så många kanaler som faktiskt ska samverka. Och kanaler som vi heller inte riktigt har koll på, eftersom de lever ju sitt eget liv. Jag pratar självklart om alla dessa sociala kanaler. Hur ska vi ha koll på det här? Och hur ska de få plats i en marknadsplan och en aktivitetsplan? Komplexiteten idag handlar också om den interna samordningen mellan de olika affärsområdena, mellan divisioner och så vidare. Hur ska vi samordna vårt varumärke? Hur ska vi samordna vår kommunikation över väldigt många olika komplexa delar i vårt företag? Tidigare så kunde varje enhet köra mer och mer sitt eget spår. Det funkar inte längre.